Över årets bästa skivor och nu har gruppen för första gången skrivit filmmusik. Men i arbetet med Kristina Olofssons nya film Hanna med H som har premiär på fredag har duon, omtalad för sin kompromisslöshet, tvingats tänka på nytt sätt. Jag är ju dinna! Va? Jag är ju dinna! Tycker du att jag ska få leva? Jag är väl inte Gud? Jag bestämmer inte vilka som ska få leva. Jag känner igen mig i de reflektioner som man kan ha över som samhället och livet. Liksom. Att man ser massa orättvisor som ingen annan bryr sig om. Och så. The Knife har gjort sig kända för att vara kompromisslösa. Allting produceras i egen regi, i den egna studion under det egna skivbolaget. Det är första gången bandet gör filmmusik. Vanligtvis när vi gör musik på egen hand så vill vi att den ska vara väldigt rakt i ansiktet och nära in på folk. Men här fick vi hålla tillbaka lite och ligga i bakgrunden. Det är så mycket annat som ska få plats också, som dialog och bild. Bild till exempel, det är det som är det stora. Det är väl inte så många filmer man känner och det där skulle jag vilja göra musik till. Finns det någon som ni önskar att ni hade fått göra musik till då? Kanske någon lynchfilm. Eller Mordesson.